Okej, tack så mycket. Ja, Tom Zinke heter jag. Jag är professor på datainstitutionen här. Har jobbat här i Linköping sedan 2015 ungefär. Jag ska föreläsa om vad AI inte kan. AI står för artificiell intelligens. Det vet nog alla. Och själv har jag sysslat med AI i 30 år ungefär. Och olika typer av AI. Jag har slängt upp några bilder här. En sak som vi gjorde till exempel var att vi hade en liten robot på Stockholms centralstation. Och folk kunde gå fram till roboten och ställa frågor om försenade tåg och så vidare. Så det är ett exempel. Ett annat exempel är de här bussarna som vi har här på campus. Som ni kanske har sett eller som ni kan titta på efteråt. Som alltså är självgående, också någon typ av AI. Och vi tittar bland annat på hur människor interagerar med den här typen av system. Några andra exempel är att vi har tittat på användning av sociala robotar, särskilt robotdjur, robotkatter och robothundar på olika äldreboenden i Östergötland. Och jag har också jobbat länge med ett projekt som handlar om barn och sociala robotar. Okej, men som sagt, jag ska inte prata om min egen forskning egentligen. Det var bara några exempel här på vad vi menar när vi pratar om AI. Sen AI, som sagt, jag ska prata om vad AI inte kan. Och anledningen till det är ju att vi alla bombarderas hela tiden med tidningsartiklar och så vidare om vad AI kan och vad AI kommer att göra och vad som kommer att hända i framtiden. Jag har bara slängt ihop några rubriker här. Och alla rubriker jag tror från senaste året. Alltså någon tidning till exempel skriver AI och Sverige till vinnare. Någon annan tidning bara för någon vecka eller två sedan skriver om att i Danmark finns det numera ett parti som har artificiell intelligens som partiledare. Såklart en viss överdrift säkert. Någon annan tidning, jag tror Illustrerad Vetenskap, skriver att AI kan förutse brott. AI kan identifiera bröstcancerrisk. AI kan hjälpa att förebygga grooming. AI kan bidra till jämställdhet. AI kan hota maktbalansen på svenska arbetsplatser. Och någon säger också om AI att vi kan faktiskt bli utrotade. Så det här tycker jag är typiska tidningsrubriker om AI. Och det som de har gemensamt är ju att de är ganska luddiga, eller hur? För de använder sig alla av ordet kan här, ungefär som att det kan snöa i september. Ja, det kan hända, men kommer det att hända? Det är en helt annan fråga. Så det påstås väldigt många saker om vad AI kan eller inte kan. Och de handlar ju ofta om framtiden, så vi vet inte vad AI kan göra om 10 år. Nu eller om 20 år. Så därför kan det vara intressant att titta lite på vad har folk sagt tidigare om AI? Och har de haft rätt eller har de kanske haft fel? Så jag har några citat här om vad folk sa om AI för 60-65 år sedan. För det var då, ungefär 1956 brukar man säga, som forskning kring artificiell intelligens började. Och då började man använda just begreppet AI. Vi kan titta lite på vad folk sa då. Alltså till exempel Herbert Simon är ett exempel på någon som har varit en ledande forskare. Han vann också ett Nobelpris, inte för just hans forskning om AI, men för andra saker. Och han sa redan 1956, påstod han att han och hans kollega Alan Newell hade uppfunnit en tänkande maskin. Känns lite avancerat 1956, men åtminstone han formulerade det så då. Och han sa också lite senare att maskiner eller datorer av den typen skulle kunna göra allt som människor kan göra inom 20 år. Och det sa han då alltså 1960 ungefär, så det skulle ha varit 1980. Påstod han då att maskiner kan göra allting som människor kan göra. Ja, och det är bara att konstatera att han hade ganska mycket fel. Och det beror ju på
För visst finns det många saker som människor kan göra som maskiner inte kan göra. Eller åtminstone inte kunde göra 1980. Och det beror ju på att bland annat tittade han ganska mycket på datorer som spelar schack. Det är en sån, det är en uppgift som folk som sysslar med AI-forskning gillar att titta på. För schack uppfattades länge som någonting som är ganska avancerat, som kräver en viss intelligens och så vidare. Så därför har AI-forskare ofta försökt att bygga maskiner som just kan spela schack. Okej, här är ett annat citat från New York Times 1958 som skriver om en annan typ av AI. Det som nu kallas för machine learning, alltså datorer som kan lära sig, så kallade neuronnät. Och de skriver här också här finns en elektronisk dator som experterna ser kommer att kunna gå, prata, se, skriva, fortplanta sig och kommer att vara medveten om sin egen existens. Som sagt, det var 58, alltså lite mer än 60 år sedan. Och det här, min poäng är, det här är ett exempel på folk hade väldigt höga förväntningar på AI. Och de förväntade sig också att AI skulle vara väldigt människolikt. En annan forskare, Hubert Dreyfus, skrev en bok om det här, om de här höga förväntningar och vad AI verkligen kan eller inte kan. Skrev en bok om det här 1972, alltså ganska exakt 50 år sedan. Och den här boken kallades för What Computers Can't Do, som alltså påstår exakt motsatsen. Han räknade upp och motiverade varför datorer kan inte göra många saker som människor kan göra. Och man kan väl konstatera nu 50 år senare, han hade faktiskt rätt om det allra mesta, även om många skulle inte hålla med om det. Men han hade faktiskt också fel om vissa saker, bland annat om just schackspelande datorer. För han påstod 1965 att, han sa ungefär att en dator kommer aldrig kunna spela schack lika bra som en människa. För att spela schack, det kräver intuition och kreativitet och så vidare. Ja, och bara 2 år senare var det faktiskt en dator som slog honom i schack. Så det är också ett exempel på lite felaktiga prognoser. Någon som trodde att datorer har ju inte egenskap X, Y eller Z och hade fel i just det här fallet. Och det som är intressant, alltså anledningen att jag pratar om det här, vad folk sa för 50 eller 60 år sedan, är just att folk säger ungefär samma sak fortfarande nu. Det är ungefär samma diskussion. Det finns de på ena sidan som har väldigt höga förväntningar som säger AI kan göra X, AI kan göra Y, kan göra U, kan förutspå brott, kan diagnostisera bröstcancer, kan göra alla möjliga saker. Men på andra sidan finns det fortfarande de som säger nej och AI kommer aldrig kunna göra det ena eller det andra. Så, och den intressanta frågan här är såklart, varför har vi fortfarande den här diskussionen efter 50 år? Vad är det egentligen som folk inte är överens om? Och varför är det så svårt att komma överens om det här? Ja, och här är ett exempel. Det här är bara ett exempel från en intervju med Daniel Kahneman i Svenska Dagbladet för ett år sedan. Det var Malin Ekman som intervjuade honom. Och han, Daniel Kahneman, ni kanske har hört namnet, även han har funnit ett Nobelpris. En känd psykolog. Och det som är intressant med honom är ju att han har varit med alla dessa 50 år och han är psykolog, så han förstår ju verkligen hur människan fungerar. Men ändå säger han, alltså som har sysslat med forskning kring människans tänkande i 40-50 år, även han säger att det finns absolut inget unikt med människans intelligens. Och han säger också att vi har faktiskt en dator i huvudet. Så det är inte så konstigt att folk vill bygga datorer som gör saker som människor gör. För även människor har ju någon slags dator i huvudet.
Och han säger här också att tanken på att den datorn skulle vara en helt annan slags dator låter orimlig för mig. Och det här är bara en liten illustration av varför man inte riktigt kommer vidare i den här diskussionen. För det är helt enkelt väldigt många människor som fortfarande menar att ja, människan är någon slags dator. Alltså vår hjärna fungerar ungefär som en dator. Och därför kan vi också förvänta oss att datorer gör ungefär samma saker som människor gör. För de är ju ungefär samma typ av dator. Ja, det är såklart inte helt oproblematiskt, den här diskussionen. Okej, men om vi hoppar tillbaka i tiden en gång till. För att försöka förstå lite bättre, vad är det nu egentligen som är skillnaden? Alltså om vi bortser från den här begreppsdiskussionen, huruvida vår hjärna är någon dator eller inte. Men vad är den stora skillnaden? Även där kan det vara hjälpsamt att titta lite tillbaka i tiden. För någon annan matematob skrev en bok 1961, alltså 60 år sedan, som handlade om sunt förnuft, computers and common sense. Och även den här boken är fortfarande förvånansvärt aktuell, trots att den är supergammal. Och det mesta som han skrev då, för 60 år sedan, är faktiskt fortfarande sant. För datorer har just, alltså det största problemet med AI är just att det som vi kallar för sunt förnuft, som låter lite luddigt, men det är just det som datorer saknas. Jag har tagit med några exempel här. Det här var en bild på, det kommer ni kanske ihåg, för det var för 3-4 år sedan när någon Uber-bil faktiskt dödade en människa, alltså en självkörande bil som dödade en människa. Och det har såklart folk tittat väldigt mycket på vad det egentligen som hände och vad var problemet. Varför såg inte bilen den här människan? Och det visade sig att problemet var inte att bilen inte såg människan, utan att människan var utanför ett övergångsställe. Alltså det var någon kvinna som hade med sig sin cykel och som gick över vägen där hon inte borde ha gjort det. Och därför blev bilen lite förvirrad och tänkte först, nej, det måste vara en bil. Nej, det måste vara en cykel. Nej, det måste vara en bil. Och kunde inte riktigt bestämma sig. Men kom aldrig på att det är en människa. Och det är, en anledning är ju just den här avsaknaden av sunt förnuft. Att vi alla, vi som sitter här, förstår ju att en människa kan dyka upp var som helst. Men just den där datorn, det var liksom ingen som hade förklarat för datorn att människor kan dyka upp utanför ett övergångsställe. Det är ett exempel på det som jag menar med sunt förnuft här. Ett annat exempel, det här förklarar lite, alltså ni har säkert sett några sådana exempel. Det finns mycket forskning nu inom AI och så kallad maskininlärning som går ut på att träna datorer, eller så kallade neurala nätverk, att träna dem på att känna igen objekt för att bilar ska kunna känna igen cyklar och människor och så vidare. Och oftast hittar man att de här systemen är väldigt bra. Alltså man tränar dem till exempel på att känna igen gitarrer, pingviner, en massa andra projekt, en massa andra objekt. Och så lär de sig att känna igen de objekt som de har tränat att känna igen. Men sen om man tittar lite närmare, då kan man hitta, alltså just i det här fallet tittar de på att så systemet lär sig att det här är en gitarr, systemet lär sig att det här är en pingvin. Men systemet tror också att det här är en gitarr och systemet tror också att det här är en pingvin. Och det är väldigt svårt att säga exakt vad det är som det här datasystemet har lärt sig. Men det är ju väldigt uppenbart att det inte har lärt sig att klassificera de här bilderna på ett mänskligt sätt. Här är ett exempel till. Det här är ett system som har tränats att titta på bilder. Människor i någon slags miljö. Systemet har tränats att säga huruvida det är en man eller en kvinna på bilden. Och återigen samma upplägg här.
bilden här, systemet har tränats på tusentals olika bilder och tränats att säga, okej, det är en man på bilden eller det är en kvinna på bilden. Och återigen, det här systemet fungerar faktiskt väldigt bra, fungerar förvånansvärt bra. Och i till exempel det här fallet som illustreras här, ja, så det här är bilden som systemet tittar på. Systemet säger, ja, 89% säkerhet att det här är en kvinna. Så systemet har ju rätt, så systemet har lärt sig någonting. Men när man tittar lite närmare på och ber systemet att förklara varför det här ska vara en kvinna på den här bilden, då visar det sig att systemet har tittat särskilt på de här röda argerna till vänster och till höger och där uppe. Så det är ett lite intressant exempel, för systemet har alltså inte alls tittat på det som vi uppfattar som människan. Utan systemet har tittat på, det verkar reagera på att personen befinner sig i ett kök. Därför måste det vara en kvinna. Alltså det är väldigt svårt att förklara det här. Men som sagt, det är bara ett exempel här. Där man kan säga, på ena sidan har ju det här systemet lärt sig någonting. Det kan känna igen huruvida det är män eller kvinnor på bilden. Men på andra sidan har det ju lärt sig absolut ingenting. Tittar ju inte ens på kvinnan. Utan tar sitt beslut på baserat på helt andra kriterier. Okej. Vad kan vi lära oss av detta? Det var ju som sagt bara några exempel som jag pratade om här. För att försöka illustrera att det där med sunt förnuft är ja, oerhört svårt. Att, för vi kan få system att göra, att uppfylla en viss uppgift eller att göra saker. Men det är oftast, de gör det på ett helt annat sätt än vad människor gör. Okej, så vad kan vi lära oss av detta? Ja, första slutsatsen är, och om ni bara kommer ihåg en mening från den här föreläsningen, så ska det vara den meningen där. Att människor och datorer eller AI eller robotar fungerar faktiskt fortfarande väldigt olika. Det kan vara så att en dator kör en bil och då skulle man kunna säga, ja, men den där datorn gör ju en uppgift som en människa gör. Eller en dator, vad vet jag, klassificerar en text eller klassificerar bilder. Så man kan ju få för sig att datorn gör samma sak som människan. Men poängen är, de gör det vanligtvis på ett helt annat sätt. Okej, så därför är det faktiskt, alltså även om rubriken på den här föreläsningen var vad AI inte kan, det är väldigt svårt att uttala sig om vad AI kan eller inte kan. Visst, AI kan spela schack, men AI kan inte spela schack som en människa. Så den där diskussionen ja, är ganska meningslös, nästan. Oj, hoppade över det. Och det gör ju att det mesta som sägs om AI och vad AI kommer att kunna göra i framtiden är ju faktiskt bara spekulationer. Så jag har bara ett exempel till här. 2013 var det någon som tittade på exakt. Tittade på 700 olika yrken och försökte räkna ut vilka av dem som skulle kunna automatiseras och kunna ersättas av någon typ av AI. Och nu i år har några andra forskare tittat på, okej, hur bra var de där beräkningarna? Har det verkligen hänt? För nu har det ju 2013, och frågan var då vilka jobb som skulle försvinna eller vilka yrken som skulle kunna försvinna inom 20 år. Och vi har ju kommit nästan halvvägs här, för nu är det 2022, så det går 9 av de där 20 åren har passerat. Och ja, det visar sig, nej, alla de där prognoser var faktiskt ganska felaktiga. Det är inte väldigt många jobb som har ersatts av AI. De har bara ja, förändrats lite grann. Så det är inte väldigt många. Ja. Just det här är ju en fråga som diskuteras väldigt mycket i dramatiska tidningsrubriker och så vidare. Att vad vet jag, ser så många människor kommer att förlora sina jobb på grund av AI eller för att de ersätts av robotar eller vad det kan vara. Men som det här lilla exemplet visar att ja,
Det mesta är bara spekulation. Det stämmer helt enkelt inte om man tittar på vad som verkligen har hänt. Okej, nu har det gått 21 minuter. Och då kommer vi till sista bilden. Ja, några frågor kanske?